Skellefte, match imorgon igen bortom mot Örebro. Det är första gången man är i Örebro sen kvartsfinalen. Hur känns det? Ja, det känns inspirerande, utmanande. På vilket sätt? Vi vill åka ner och vända på det där nu. Vi vill ta revansch, men även om förra året är över så finns det ändå någonstans där att vi förlorar senast 3-2. Nu ska vi vända på det. Örebro liksom Timrå kommer med 2 förluster. Hur tänker du på deras lag då? Det är ett bra lag. Jag tycker de var ett riktigt bra lag. De är tajta, så det finns liksom, det spelar ingen roll vilka man möter i den här serien, utan det är tuffa matcher. Hur ska man omgruppera sig från förlusterna förra veckan tills matchen imorgon? Vi fortsätter spela samma ishockey. Jag tycker sista 4 matcherna vi vann 2 och förlorade 2 sista, men de har vi inte förlorat på att vi har spelat dålig ishockey, utan det är tillfälligheter och ineffektivitet, lite slarv. Så vi ändrar inte på någonting. Vi åker med att spela vårt spel. Och Örebro har en tendens att dra på sig utvisningar. Hur ska man kunna förvalta den här möjligheten inför morgonens match? Ja, har vi pucken och åker skridskor och har ett bra grundspel så kommer vi få utvisa med oss. Tack så mycket och lycka till imorgon. Varsågod.